Jon Olsson lämnade hemstaden Mora 1999 och flyttade till Åre för att börja andra året på skidgymnasiet i Järpen. En klass under gick Henrik Winstedt. Just de två skulle bli de som satte Sverige på världskartan inom den moderna skidåkningen. När vi höll på där i början på 2000-talet, alltså, det var ingen som visste vad det här skulle bli liksom, om 10 år eller 15 år. Och, ja, det är sjukt kul att se verkligen att actionsporterna verkligen har tagit sin plats. Henrik styrde över allt mer till friåkning och stora berg och blev bäst i världen där. Jon satsade på jibbing och blev bäst där. Huvudpersonen, mina damer och herrar, Jon Olsson! Jag tror till viss del så har väl jag och Jon inspirerat, och även Jakob Wester och liksom alla som har varit med på tåget, inspirerat unga liksom att verkligen se att det finns en framtid att bli professionell skidåkare och inte vara alpinåkare. Utan man kan, ja, gå runt på egentligen, hålla på med spektakulära grejer som det här. Och det tror jag driver kidsen idag att... Att se liksom att ja, jag behöver inte bli en hockeyspelare, fotbollare för att liksom klara mig på en sport. Jag tror många, eller jag i alla fall, sett upp till Jon när jag var mindre, liksom hela min skidåkningskarriär, om man ska säga så. Men jag tror han är en stor förebild för många. Och jag ska väl försöka kliva in i hans fotspår lite grann och försöka vara förebild till de nya kidsen där som kommer börja växa upp med skidåkning nu. Så. Ja, men han har blivit mycket för mig i alla fall, och min grupp, tror jag. På kvalet så var det ju så att det var Sverige 1-2-3, och då var det många som sa att ja, du har liksom lämnat ett bra arv efter dig på freestyle-delen, och jag tänker nog inte riktigt så. Jag menar, jag tycker de här killarna är fantastiska och tänker inte på att jag har haft något med det att göra, men det är klart att har man en av de största begärtävlingarna i världen i Sverige, så ja, kanske det är så att det hjälper till, och är det så, då är jag jättestolt över det. Upplägget i år är egentligen samma som har varit de senaste 4 åren, att vi har Big Air och sen har vi parallellslalom på andra sidan, så att vi har 2 olika sorters skidåkning i samma arena, och det är väldigt kul att sammanföra de här olika atleterna, för alla är skidåkare men vi tävlar på helt olika ställen normalt sett, så att alla får köra tillsammans. Det tror jag blir väldigt roligt för allihopa. Det ska vara en show fortfarande, det får inte bli som en vanlig fisttävling att det startnummer 34 kommer nu, och det är något vi försöker undvika, utan det ska vara en riktigt cool show. Att se dem som är bäst i världen hoppa bredvid den och veta att man åker parallell med några av världens bästa också. Det är ett riktigt häftigt event. Yeah, it's fun. Entertainment up there. We get to watch the boys fly off the jump and it's fun, but you always want to win. Jon, som sedan några år satsar alpint, tävlar varken i slalomen eller i Big Air. En knäskada tvingar honom för första gången att se tävlingen från sidan. Det känns faktiskt väldigt skönt på ett sätt att stå på sidan om, för att det är enormt utmanande att försöka organisera alltihopa, ha koll på alla detaljer och sen samtidigt tävla. Men jag märkte på kvalet att när jag sitter där och tittar att jag känner mig rätt obehövd, för vi har gjort allt jobb bra innan och jag sitter där med radio och lyssnar, allt ser bra ut, och det var väldigt annorlunda att vara på den här tävlingen och inte stressa ihjäl sig, men det var nog ganska skönt, och det är klart att tävla samtidigt, det är en dum idé. Fram i kvartsfinalen är det 8 åkare som ska tävla om 2 platser i finalen. Dit Jesper Tjäder och Oskar Wester redan är direkt kvalade. Henrik, hallå, våran superstjärna från Sverige är uppe i luften! Ja, nej! Henrik Harlå missar tyvärr landningen och blir utslagen i sitt heat. Switch, 1, 2 och 3 volter! Vi vet att Billy har den här dubbelbio-inverteringen framåt som ingen annan har. Han gör den igen! Bam! Ja, det här får han kunna plocka hem nu utan några problem. Så där, ja. Möter Torin Jade Wallace. Vad ska han göra? I sista heatet sätter Johan Berg press. Men Torin Jeter Wallace drar på stort och tar sig som sista man vidare till semifinal.
I love it here at JOI. It's fun. It's a huge crowd, you know. Like, the UN just puts on a really nice event and goes above and beyond and goes all out to make sure we're all stoked. Och PK-hunder gör liknande trick i sitt heat. Men Fabian får högre poäng och går vidare till final. Norge mot Kanada i heat 2. Ardal, kille som kan poppa. Torin Jerry Wallace håller på att ställa till det, men står upp och slår då ut Alexander Ardal och tar sista finalplatsen. Där har blivit dags för två svenskar att kliva in i tävlingen. Tävlingen har varit helt sjuk än så länge och det är tre riktigt bra åkare jag ska möta nu i final, så det kommer bli en riktig show, tror jag. Jag ska faktiskt prova en ny grej nu på finalen. Jag ska köra switch tipper och det jag gjorde i kvalet, fast med dubbel grab den här gången. I finalen gäller bäst av två åk. Fabian Spurs! Och det blir switch double bio! Kan det vara världens första Swish 1980? 1, 2, 3, 4, 5 och ett halvt varv. Det är helt sjukt. Det här är ett trick som aldrig någonsin har gjorts av någon. Nu har vi svensk upp i luften. 1, 2 och 3 volter. Jesper Tjäder landar sin trippel utan problem och sätter press i finalen. Ja, det här är sjukt alltså. Han är som en liten katt. Man ser inte ens att han landar. Han liksom bara åker vidare från luften, rätt ner på snön. Oscar Wester går också stort och tar över ledningen. Inför sista åket har vi svenskt på första och andra plats. Helt sjukt. Ja, satt den perfekt, så det kan inte bli bättre än så. Fabian Börs lyckas landa sitt trick, men det räcker inte för att ta sig över tredje plats. Så sista två hoppen blir en kamp om guldet för Jesper Tjäder och Oscar Wester. Jesper Tjäder lyfter sig några poäng, men inte tillräckligt för att hota Oscar Wester. I konkurrens av världens bästa skidåkare slutar Jesper Tjäder tvåa och Oscar Wester tar guldet. Och visar på hemmaplan att återväxten av skidåkare i Sverige är starkare än någonsin. En av de tävlingar som visas mest på i skidvärlden liksom, som alla hypar upp. Dessutom är det alla världens bästa som är här och det är världens bästa hopp. Så att vinna den här är ett stort achievement liksom, det känner jag. Det känns helt sjukt. Alltså, man var ju här för några massa år sedan och var man en av de här kidsen. Och nu står man på pallen och jag kan knappt fatta det, liksom. Det är helt sjukt. Man liksom, jag hade aldrig kunnat tro när jag var mindre liksom.